Shortly, Pink Floyd will accept their award. And first to honor them tonight is the woman who invented Scandinavian soul and the man who is said to have the best rock vocals in the country. Titiyo and Freddy Wadling performing Comfortably Numb together with Andreas Klerup. There is no pain you are receiving. Pink Floyd. Deras magi är världarna, tycker jag. Alltså ljudbilden. Plus att de hade den här sköna sätt hur man producerade plattor på 60-talet. Det autentiska soundet. Alltså otroligt starka låtar. Det är många låtar som verkligen har liksom en hook. Och de sätter sig. Och så finns ju det här kontrollerade vansinnet hela tiden. Som går igenom alla skivor. Alltså. Jag märker när jag lyssnar på det idag hur mycket jag har influerats av. För jag märker att om jag börjar spela gitarr till en Pink Floyd-låt så märker jag att jag kan hela solot. Och jag har aldrig sett att öva till det. Så att så djupt sitter det. Man kan hitta mycket djup och de förklarar ofta hur det är att människa på ett sätt som ändå inte känns liksom kniven mot halsen. Utan det är mer så här, liksom, man blir inte deppig och liksom på dem, men det finns väldigt mycket. Ja, för att de förlorade kanske deras bästa polare, så det finns den där mörka undertonen. De är sveriska. Mörkt och vackert. Ja, precis. We like the dark and the beautiful. I'm dark and she's beautiful. Bra kombo.